Du har kanske någon gång funderat över hur en atom är uppbyggt, vad den består av eller hur stor den är. Hur en kärnfysiker får ordning på alla de här olika kärnorna. Vad den starka kraften är för någonting. Vad sönderfall och radioaktivitet är. Hur fusion och fission fungerar. Och kanske också varifrån olika kemiska element kommer och varför vi kan ses vara stjärnstoft. I den här filmen försöker jag ge några svar på dessa frågor och jag hoppas kunna väcka ditt intresse för kärnfysik. Kärnfysik är ett förhållandevis ungt forskningsområde. Den tog sin start ungefär i början av 1900-talet. Frågan om materiens uppbyggnad är dock mycket äldre än så. Redan för 2500 år sedan ungefär började man ställa frågan: finns det minsta beståndsdel som inte kan delas vidare? Eller kan man dela materien i allt mindre och mindre bitar i all oändlighet? På filosofiska grunder fanns det några som argumenterade för att det fanns en minsta beståndsdel och det kallade man för atomer. Det skulle dröja över 2000 år tills man kunde hitta experimentella bevis att atomer finns. Nu vet vi en hel del om dessa atomer. Vi har till exempel begrepp om hur stora de är. Visst, det finns olika sorters atomer, olika kemiska element. Men i runda slängar så kan vi se att diametern på en atom är ungefär 10⁻⁻10 meter, alltså en ångström. Den består av elektroner som upptar nästan hela volymen och protoner och neutroner inne i kärnan. Nästa fråga är då, hur stor är den här kärnan? Det ska vi titta på i nästa bild. Svaret är att den är ungefär 10⁻⁻15 meter, alltså en 15 meter. Kärnans diameter är alltså ungefär 100 000 gånger mindre än atomens diameter. En annan bild ser du här. Här liknas atomens struktur ett planetsystem. Man har elektroner i banor och man har protoner och neutroner inne i kärnan. Elektronerna har en negativ laddning och protoner är positivt laddade. Det är protonerna som håller elektronen på banan. Bilden antyder att det finns ett skalsystem, att det finns olika energinivåer som en elektron kan vara på. Annars är den egentligen lite missvisande. Elektroner finns i så kallade orbitaler, man kan bara se var någonstans ungefär den befinner sig med vilken sannolikhet. Och som, om du kommer ihåg tidigare bilden, så är den inte riktigt skalenlig heller. Men den visar som sagt att det finns olika energinivåer för elektronerna och samma energinivå, samma skalmodell kan också finnas för kärnan. För att sammanfatta den här introduktionen lite grann så har vi lite siffror här. I första kolumnen ser du partikelns namn, i nästa ser du massan, i den tredje ser du massan omräknat till energi, där man använder E lika med mc². I fjärde kolumnen står laddningen och i den femte om partikeln är stabil eller inte. Om du tittar massan i kilogram så ser du att de här siffrorna är ganska svåra att komma ihåg. Jag gör inte det heller. Intressant är dock att se att elektroner är ungefär 2000 gånger lättare. Det jag själv kommer ihåg är om man omvandlar massan till energi. Och en proton har massan eller energi 938 MeV, en neutron ungefär samma massa, lite tyngre och en elektron som sagt 2000 gånger lättare. När man tittar på laddningen så ser du att neutron är elektriskt neutralt. Därav namnet neutron också. Protonen har positiv laddning och elektron samma laddning fast med annat förtecken, negativ. Både elektroner och protoner är stabila partiklar, efter allt vi vet idag i alla fall. Och neutronen är stabil när den är inne i kärnan, men inte om det är en fri partikel. Därav har jag skrivit nej i parentes. Så det du kanske kan komma ihåg från den här introduktionen är: protoner och neutroner har nästan samma massa, en väldigt liten skillnad. Men elektroner är 2000 gånger lättare. Och kärnans diameter är ungefär 100 000 gånger mindre än atomens. Det är alltså elektroner som tar upp nästan hela volymen av en atom. Kärnan består alltså av olika antal protoner och neutroner. Och en viss kombination av antalet protoner och neutroner, det kallar man för en nuklid. Om jag vill skriva en viss nuklid så börjar jag skriva den kemiska beteckningen för den. Till exempel C för kol. I det övre vänstra hörnet så skriver jag det man kallar för masstalet. Till exempel 12. Den här nukliden är alltså kol-12. För masstalet använder man ibland också bokstaven A. Och masstalet det är summan av antalet protoner och neutroner. Vi kan skriva att det är summan av antalet protoner och neutroner.
Eftersom det handlar om kol och kol har ordningstalet 6 så vet jag att i det här fallet är det 6 stycken protoner och 6 stycken neutroner. Och om jag vill vara extra tydlig så kan jag skriva antalet protoner här nere och antalet neutroner på andra hörnet. Och nu kan ni prova själv med till exempel torium 232. Ett sätt att få ordning på alla nuklider och att upptäcka samband och strukturer som kan lära oss mer om den kraften som håller ihop kärnan erbjuds av nuklidkartan. Man ritar antalet neutroner på ena axeln och antalet protoner på andra axeln. Oftast väljer man att ha neutroner på x-axeln och antalet protoner på y-axeln. Det vill säga på y-axeln har man olika kemiska element, olika ordningstal. Man har till exempel väte som är ordningstal 1, sen kommer helium, litium, beryllium och så vidare. Om jag har ett element, ett kemiskt element, med olika antal neutroner så kallar man det för isotoper. Om jag har samma antal neutroner men ändrar antalet protoner så kallar man det för isotoner. Har jag samma masstal, alltså summan av antalet protoner och neutroner, så kallar man det för isobarer. Det du ser på bilden det är en inzoomning av den inre eller de isotoper och nuklider som har lättast massa. Om man zoomar ut lite grann så kan det se ut så här. Och vad man gör med den nuklidkartan är att man använder färgkodningen som uttrycker vissa egenskaper. I det här exemplet så är den svarta färgen de nuklider som är stabila eller som har så lång halveringstid som att man kan se att de är nästan stabila. De andra färgerna antyder olika typer av sönderfall. Men det ska jag prata senare mer om. Nu ska vi ta oss en titt på begreppet bindningsenergi för att lära oss mer om den starka kraften. Vad man kan göra experimentellt är att bestämma nuklidmassan av till exempel kol-12. Och man kan jämföra den med beståndsdelarnas massa. I fallet kol-12 är det 6 stycken protoner och 6 stycken neutroner. Så om jag adderar ihop deras massa och jämför med massan för nukliden kol-12 så ser jag att nuklidmassan faktiskt är mindre. Den skillnaden mellan nuklidmassan och beståndsdelarnas massa det kallar man för bindningsenergi. Och det är alltså en uttryck för den kraften som styr. Det är en av kärnfysikens viktigaste uppgifter att bestämma massan av olika nukliderna och därmed lära oss mer om kärnkraften, alltså den starka kraften. Vad bindningsenergi betyder är att det är den energin som behövs för att plocka bort alla nukleoner från kärnan eller å andra sidan den energin som frigörs när man sätter ihop den från neutroner och protoner. Om det känns konstigt så kan du jämföra med 2 stycken magneter. En är protonen, det andra är neutronen. Om jag sätter ihop dem så blir det tungt väte. Och du hör det klickljudet. Det är så att säga bindningsenergin som frigörs när deuterium bildas. Och jag behöver tillföra energi för att separera dem igen till sina beståndsdelarna. Det intressanta är, om jag sätter ihop det och bestämmer massan av de här magneterna, så är de faktiskt något lättare. Det är svårt att mäta för de här magneterna eftersom kraften som styr i det fallet är relativt svag. Men den starka kraften den är så pass stark att den ger upphov till massskillnader som är mätbara. Man kan jämföra också med kemiska bindningsenergin. Till exempel för koldioxid, då är bindningsenergin 4 elektronvolt. Om jag tar upp bindningsenergin för helium-4, alltså alfapartikeln, den består av 2 stycken protoner och 2 stycken neutroner, så är bindningsenergin 28 MeV, alltså 28 miljoner elektronvolt. Den är alltså bra mycket starkare än den kemiska bindningsenergin för olika atomer och molekyler. Här ser du nuklidkartan igen. Den här gången använder jag dock en annan färgkodning. Ju djupare röd färg, desto högre bindningsenergi per nukleon. Någonstans här där pilen visar, det är runt masstal 60, då är bindningsenergi per nukleon som högst. När man går till väldigt tunga nuklider, där uran bland annat och andra aktinider finns, så är bindningsenergin något lägre, man ser det lite ljusare röd färg. Man kan utvinna bindningsenergi genom att fissionera de här aktiniderna och då blir de lite lättare och har en högre bindningsenergi per nukleon. Om man å andra sidan tittar på de väldigt lätta nukliderna, då ser man att även där är bindningsenergi per nukleon relativt låg. Och om jag via en process, och den kallar man för fusion, slår ihop dem till lite tyngre nukliderna, då ökar jag den genomsnittliga bindningsenergin
och återigen så frigörs energi. Det du såg var mineralet torbenit och en så kallad Geiger-detektor. Geiger-detektorn är känslig för ioniserande strålning och torbenit är ett radioaktivt mineral. Den innehåller torium och torium sönderfaller i flera steg tills ett stabilt isotop bildas, nämligen bly 208. Det du hörde var ljudsignal som skapas av den här Geiger-detektorn när den registrerar ioniserande strålning. Och ioniserande strålning kan bestå av olika sorters partiklar. Och de 3 vanligaste sönderfall som ger upphov till ioniserande strålning, det ska vi gå igenom nu. Vi börjar med så kallat alfasönderfall. Bilden illustrerar hur det kan se ut. Det är en stjärna som skickar ut en alfapartikel. Och namnet alfapartikel kommer från den tiden när man inte visste vad det var för sorts partikel. Idag vet vi att det handlar om en helium-4-stjärna. Det vill säga en stjärna som består av 2 stycken protoner och 2 stycken neutroner. Ekvationen är en allmän beskrivning av alfasönderfall. En stjärna med masstal A blir en dotterstjärna med masstal A-4. Den ursprungliga kärnladdningen minskar med 2 enheter och antalet neutroner i stjärnan som sönderfaller minskar också med 2 neutroner. Och de går över till helium-4-stjärnan. Ett exempel för alfasönderfall är det som du ser här, sönderfall av americium 241. Americium har ordningstal 95. Så tar man bort 2 stycken protoner så bildas ett ämne som heter neptunium som har ordningstal 93. Om den ursprungliga masstalet är 241 så bildas neptunium 237 och alltså en alfapartikel som sänds ut. Den här processen frigör energi, annars skulle den inte hända. Och det mesta av energin det går till rörelseenergin av alfapartikeln. I det här fallet ungefär 5,5 MeV till alfapartikeln. Alfasönderfall styrs av den starka kraften. Och för den gäller att antalet protoner och neutroner bevaras. Det är alltså samma antal protoner och neutroner före och efter sönderfall. Beta-sönderfall är en lite mer mystisk process. Det finns 2 typer av sönderfall, beta minus och beta plus. Och på bilden ser du de allmänna ekvationerna för de 2 typer av sönderfall. Notera att den här gången bevaras masstal av den kärnan som sönderfaller. Det är fortfarande masstal A efter sönderfall. Det som händer dock är att i beta-minus-sönderfall då omvandlas en neutron till en proton och i beta-plus-sönderfall omvandlas en proton till en neutron. I beta-minus-sönderfall ökar alltså laddningstalet och i beta-plus-sönderfall minskar laddningstalet av kärnan. Den laddningen som kärnan blir av med den går över till en elektron i beta-minus-sönderfall eller en positron i beta-plus-sönderfall. Därav namnen i de här typerna av sönderfall. Positronen är antipartikel till elektronen. Ett exempel för beta-minus-sönderfall det är sönderfall av cesium 137. Dotterstjärnan har alltså samma masstal, 137. Och det är då ett ämne som har en ordningstal som är en enhet högre. Cesium har ordningstal 55 och barium har ordningstal 56. Så cesium omvandlas till barium och det är beta-minus-sönderfall och då utsätts en elektron. Det jag hittills inte har nämnt är den andra partikeln som du ser här med den grekiska bokstaven nu. Det är en så kallad neutrino. Och den måste bildas när en elektron skapas. Elektroner är lite speciella partiklar, de är så kallade leptoner. Och en lepton bildas, då måste en antilepton bildas. Notera att den här partikeln, elektron och neutrino, den kommer alltså inte från elektronskalet, men den kommer inifrån kärnan. Och för processer av den svaga kraften då gäller alltså att antalet protoner och neutroner bevaras inte. Den tredje typen av sönderfall vi ska gå igenom är gammasönderfall. Den typen av sönderfall händer normalt efter till exempel alfa- eller beta-sönderfall eller efter andra typer av processer som fission och så vidare. Då kan det vara så att ämnet som bildas är inte i grundtillstånd. På bilden ser du till exempel igen beta-sönderfall av cesium. Och beta-sönderfall av cesium kan leda till barium i grundtillstånd. Eller det kan leda till barium i något så kallat exciterat tillstånd. Så det vill säga antalet nukleoner inne i bariumkärnan, de kan vara i ordning så att säga, eller de kan ha lite extra energi. Och då kan den bli av med sin extra energi genom att skicka ut en så kallad gammakvant.
I det här fallet för barium är energin som går ut, den är 0,662 megaelektronvolt. Och den är karaktäristisk just för deextraktion av barium. Varje ämne har sina egna karaktäristiska energier. Och det är viktigt när man vill detektera radioaktiva ämnen i naturen till exempel. Om jag med en germaniumdetektor eller annan typ av detektor som är känslig för gammastrålning går ut och mäter en energi på just 0,662 MeV, då vet jag att någonstans här i omgivningen, då finns det cesium som gör betasönderfall till barium, och i deextraktionsprocessen av barium då uppstår den energin. Halveringstiden för sönderfall av cesium 137, det är ungefär 30 år. För betasönderfall kan det variera mellan ett antal sekunder och flera hundra eller miljoner år. Samma är det för alfasönderfall. Det kan vara millisekunder, det kan vara miljarder år, som till exempel för uran. Halveringstid för gammasönderfall den är oftast väldigt, väldigt kort, det är bråkdel av en sekund. Men hur jag använder det här begreppet halveringstid, då måste jag förklara lite mer vad som står bakom det här. Då ska vi titta på den här bilden. Längs x-axeln du har du tiden och längs y-axeln har du antal nuklider som ännu inte sönderfallit. Alltså vid tidpunkten 0 så har vi alla nuklider som vi har från början. Om vi väntar en halveringstid, ja då är hälften kvar, precis som namnet halveringstid antyder. Det som är viktigt att komma ihåg är att den här processen inte har något minne. Det vill säga efter ännu en halveringstid är det inte alla andra som har försvunnit, men nej, det är hälften av hälften som är kvar. Efter ännu en halveringstid, hälften av hälften av hälften och så vidare. Processen har alltså inget minne, det betyder att nukliderna inte åldras. Sannolikheten att sönderfalla under nästa halveringstid är konstant precis hela tiden. Det matematiska uttrycket som beskriver sönderfallslagen, det ser du här på bilden. Det är alltså en exponential funktion. Så här ser du nuklidkartan igen. För att få plats så är den uppdelad i flera avsnitt. De lätta nukliderna är här, så blir det allt tyngre. Sen börjar nästa avsnitt här, tredje och sen till de supertunga element här. De lätta nukliderna är här, som sagt. Här har du väte till exempel. Här har vi masstal 60, här är järn och nickel till exempel. Sen går man upp till de som är där stabilitetslinjen börjar ta slut. Så har du blyisotoperna och här uppe uran. Nu förstår du också färgkodningen i kartan. De stabila elementen är de som är svartfärgade. Och du ser också att den linjen den avböjer ju tyngre nukliderna blir. De blir mer och mer neutronrika. Den blåa färgen indikerar att nukliderna är instabil mot beta-minus-sönderfall. Och den rödaktiga tonen indikerar att den är instabil mot beta-plus-sönderfall. Om den är långt borta från stabilitetslinjen så är halveringstiden väldigt kort. Och på den sidan blir det alltså beta-minus-sönderfall ner mot de stabila. Och på den sidan beta-plus-sönderfall. Och elementen här i mitten, de som är stabila, det kallar man också för value of beta stability. Sen finns det vissa nuklider som kan göra både beta-plus och beta-minus-sönderfall. Till exempel koppar 64 här. Och koppar 64 har ett ojämnt antal protoner och neutroner. Och det säger någonting om den starka kraften. Den starka kraften drar åt ett jämnt antal protoner och neutroner. Och därför kan den välja att sönderfalla både beta-minus och beta-plus. Sen är det också några nuklider som är gulfärgade. Och i det fallet är det alfasönderfall som dominerar. Solen är faktiskt en gigantisk kärnreaktor. Energikällan för solen, det är fusion. Det är kärnenergi som alstrar värmen som vi njuter av en solig dag och som möjliggör livet här på jorden. Fusionsprocessen möjliggörs av solens stora massa. Gravitationskraften drar ihop solen, ökar trycket och temperaturen i solens inre och möjliggör att protoner slås ihop till deuterium. Deuterium slås ihop till tritium och 2 tritiumstjärnor i slutändan till helium-4. På bilden ser du de här olika stegen från väte i början till helium-4 i slutändan. Hela tiden ökar bindningsenergin och i slutändan har man helium-4 med 28 megaelektronvolt bindningsenergi. Det är den energin som driver solen och den energin som vi behöver för att leva. Fusion här på jorden är lite annorlunda. Även här blir väte till helium, men man börjar lite senare, inte direkt från vanligt väte, men man börjar med deuterium och tritium. Bilden illustrerar vad som händer i den här processen. Deuterium och tritium slås ihop till helium-4 och en neutron frigörs.
eftersom vi inte kan ha någonting så stort som solen här på jorden måste vi göra andra tricks för att åstadkomma det här. För att balansera solens stora massa så måste man faktiskt gå till mycket högre temperaturer. Och en typisk fusionsreaktor, då går man upp till 100 miljoner grader. På bilden ser du idéskissen för en framtida ITER-reaktorn som byggs just nu i Frankrike. Fusion sägs ofta vara någonting som ligger långt i framtiden. Men faktum är att man redan åstadkommit det på olika forskningsreaktorer, till exempel på JET i England. Man har bara inte kommit så långt att man kan utvinna elektrisk energi efter det där. Men själva fusionsprocessen, det har man fixat redan. Fission är ett annat sätt att komma åt kärnenergin. Om du kommer ihåg bilden som jag visade tidigare så är man i början på området där aktiniderna finns, alltså till exempel uran, eller torium, plutonium. Och där bindningsenergin per nukleon är ungefär 7,5 megaelektronvolt. Om jag fissionerar så bildas fissionsprodukter som har lite lättare massa och där är bindningsenergin ungefär 8,5 MeV. Eftersom masstalet på de ämnen som fissionerar en vanlig kärnreaktor, nämligen uran och plutonium, ligger på ungefär 240 så inser du att den energin som frigörs är ungefär 200 megaelektronvolt för varje fusionsprocess. Nu ska vi titta närmare på fission. Det är ett flerstegsprocess faktiskt. Och det är det min egen forskning handlar om, att förstå lite mer vad det är som händer. En ganska komplex process faktiskt. I en kärnreaktor då startas fission av en neutron som kommer in, till exempel som visas på den här bilden på uran-238. Kärnan har så att säga två stycken möjligheter. Den kan behålla den här neutronen och deexcitera, ge av överskott av bindningsenergi som neutronen tillför genom att skicka ut gammastrålning. Och då har uran-239 bildats och ingenting mer händer. En annan möjlighet är att den ökade energin som kärnan har fått driver en process som deformerar kärnan, som gör den lite avlång. Och då kan det bli så att coulombrepressionen av protonerna vinner över den starka kraften. Det kan också tyckas konstigt eftersom man precis hävdade att den starka kraften är så väldigt mycket starkare än coulombkraften. Och den är den också, men den har väldigt kort räckvidd. Så deformeras kärnan väldigt mycket. Så småningom vinner coulombkraften över den starka kraften och pang, så har man två stycken fissionsprodukter. Den här energin som frigörs, går till stora delar till rörelseenergin av fissionsprodukterna, men också till excitationsenergi. Det vill säga klyvningsprodukterna, de har väldigt mycket energi kvar. Och den gör den sig av med genom att först skicka ut neutroner och sen skicka ut gammastrålning. Det är alltså en neutron som startar processen och det är flera neutroner som bildas. I tekniska tillämpningar är det viktigt att upprätthålla en balans. Så att av de neutroner som bildas är det bara en som leder till nästa fission. Avslutningsvis vill jag ta upp någonting som fascinerar mig väldigt mycket. Nämligen, varifrån kommer vi egentligen? Var bildas alla kemiska element? Och du gissar, ja, svaren finns i kärnfysik. Titta på alla stjärnor på himlen. De är alla fusionsreaktorer. Vissa av dem är mycket större än solen. Och de kan driva fusionsprocessen mycket längre än solen. Inte bara till helium och kol, men också till syre och kisel och så vidare. Det finns också processer med neutroninfångning där man kan bygga upp ännu tyngre element. Vissa stjärnor, de är rätt massiva. När de slutar sitt liv, då exploderar de i så kallade supernovor. Och då avges stoftet till rymden igen. En ännu mer våldsam process är när neutronstjärnor kolliderar. Det kunde man nyligen observera. Man kunde se signaturer av gravitationsvågen som uppstår. När neutronstjärnor kolliderar så finns det så många neutroner att väldigt, väldigt tunga element kan bildas. Uran och ännu tyngre. Och även de slungas ut till rymden. Den materia som slungas ut, den står alltså sen till förfogande till bildandet av nya stjärnor och nya planetsystem. Så där har du svaren. Svaren finns i rymden och i kärnfysiken och vi kan alltså anses vara stjärnstoft.